Nu är jag i Marsfjäll och jag ska hälsa på Jonna Jinton. Jonna som har gästat Underbar himmel tidigare, men då under vintern. Vi grävde ner oss i snön, vi såg norrsken. Och då sa hon att jag måste komma tillbaks när det är höst och få se alla vackra färger här. Och nu är jag här och jag ska försöka hitta fram till Jonnas stuga. Och sen ska vi ut i Marsfjällen och äventyra. Det ser ut som att det kommer bli regnigt och dimmigt. Men kolla här vilka fina färger vi har. Och just nu är det inget regn. Så ja, jag tycker vi åker. Häng på! Nu börjar vi komma upp ovanför trädgränsen. Sjukt fint! Ja, det här är mäktigt alltså. Tack för att du tog med mig hit. Gud vad fint! Wow, den här utsikten ändå. Det regnar nu. Ja, känner du? Ja. Vad fan ska vi göra nu? Jag vet inte. Oh-oh. Vad är det? Många stora regnmoln på väg in. Det blåste in massa regn, mycket tidigare än vad vi trodde. Hur kommer det vara att ligga här mitt på kalfjället i kolsvart? Blött, mörkt. Jag vet inte, usch. Ja, men då är det ljust. Oj, vad var det där? Vadå? Någonting slog på. Sluta! Hallå? Men sluta! Nu tror jag att vi är framme hos Jonna. Jag känner inte riktigt igen mig här nu när det inte är snö. Men jag känner igen Jonnas husbil och jag känner igen den här lilla stugan också. Får vi se om det är någon hemma. Hej! Hej! Välkommen! Hej! Tack! Här har vi ju hälsat på förut. Ja, här har du varit innan. Kom in! Det är lite annorlunda nu när det inte är snö. Men jag förstår det. Nu kunde du köra upp ända hit. Mm. Så, Ja. ja. Det här är en fin och mysig stuga. Den är väldigt mysig. Den är väldigt mörk. Jag gillar det. Det är nästan som att krypa in i en liten grotta. Eller hur? Ja. Vad tycker du? Är den för tung eller vad tror du? Ja, men det här tror jag ändå är okej. Det är nog bra. Ja. För det är ganska schysst bärsystem också. Ja. Det är härligt med den här lukten av sådana här timmerstugor. Ja, eller hur? Det luktar mysigt här inne. Mm. Jag känner mig väldigt hemma här. Ändå är det ju Jan-Eriks grejer. Ja, Vi har ju inte... han som du har ärvt kan man säga. Ja, precis. Han fick ju demens. Mm. Så han lämnade det bara och sen så köpte vi det då. Men jag har liksom inte plockat bort någonting. Men det känns ändå okej. Det känns inte creepy liksom. Nej. Är det också Jan-Erik? Ja, precis. Allting är Det är Jan-Erik. ingen som du har broderat? Nej, den dagen jag sätter min broderad då är det något som har blivit fel. Är det så? Jag tror det. Det känns ändå som att du skulle kunna brodera lite. Ja, alltså, det är bara att det är så mycket annat som är roligt. Ja. Vad hade du broderat då? Get shit done. Mm. Kanske. Mm. Vad hade du broderat? Så ibland kan jag ha som en ganska stark magkänsla för vad jag vill och vad jag behöver göra. Och sen så har jag en röst som ifrågasätter magkänslan och som gör att jag tvekar liksom. Och då så brukar jag ha liksom så här, ja men typ now it's the right time. Alltså typ att du bara liksom lyssnar på magkänslan och kör liksom. Det påminner om någon så här 5 sekunders regel. Det är någon så här inspirationstalare. Jag tror hon heter Mel Robbins. Hon pratar om det att så fort du får en idé så kommer en annan del av din hjärna börja lägga fram argument för att du inte ska göra det. Du får en känsla att du vill göra någonting och sen kommer alla de här argumenten. Men då ska du räkna ner från 5, 4, 3, 2, 1, 0 och då bara kör du. Mm. Det påminner lite om det. Jag har med en present till dig också. Vad har du? Ja, varsågod. Åh, tack! Är det tändstål? Ja. Men gud, jag ville haft ett sånt här. Ja, och så är det en ren horn. Åh, Och kolla vad så det är du fint. som är ansvarig för elden här. Så. Okej, shit. Det kommer ett ansvar. Oh, men Ja. gud, Men det är vad för du gjorde ju eld. fint. Du gjorde ju eld åt oss sist. Med tändstål. Ja, du lärde ju mig faktiskt. Ja! Men vad vackert det här var. Det här var så jäkla fint. För jag ville ha köpt det, men oftast när man handlar då är det så att med plast och så här typiskt fult. Liksom. Det här passar dig. Åh, kolla vad fint! Åh, tack Jonas. Gud vad snäll du är. Ja, tack för att du vill följa med på äventyr. Ja, men tack för att jag får följa med. Yes. Okej, jag känner mig redo. Right, jag med. Mm.
Då kör vi. Ja. Yes, nu går vi. Det var ni. Åh, vad spännande det ska bli. Ja, faktiskt. Hoppas att vi får uppehåll. Hoppas jag med. Eller snöstorm. Ja, just det. Det var det första Jonna sa. Att jag hoppades att vi skulle få ett riktigt äventyr, typ gå vilse eller någonting sånt liksom. Ja, någonting. Så man känner att man lever. Ja. Nu är vi framme. Nu är vi framme. Friska vindar. Ja, ska vi in där sen? Ja. Har du någon liksom plats dit vi ska liksom, som du har tänkt ut eller? Nej. Nej? Jag har bara gått den här leden en gång och det var typ 2 år sedan. Så jag har ingen aning. Jag tänker att vi bara go with the flow. Vi märker vart vi vill stanna någonstans. Jag gillar egentligen inte leder och sånt. Vi går och så känner vi vart vi vill gå. Ja. Vi följer leden en bit. Och sen så känner vi att vi vill stiga av någonstans och gå. Vi följer din känsla då. Ja, men jag tänker så här. Först så följer vi leden så att vi kommer upp på en höjd, liksom upp mot fjällen. Ja. Och sen om vi ser en vacker riktning, även om det inte är någon led som går dit, så kan vi ändå gå dit liksom. Okej. Yes. Nu ser man berget. Ja. Men alltså vilket väder ändå. Perfekt ja. Ja. Hoppas att det här håller i sig. Jag hoppas det. Det känns ändå som att regn är lite jobbigt när man vandrar. Ja, det kan det verkligen vara. Gud vad fint. Wow, du, den här utsikten ändå. Vad vackert. Hur känns det? Bra. Vi är ganska flåsiga. Ja, vi är det. Det har varit mycket uppåt nu. Men det känns skönt. Vi börjar komma uppåt. Ja, har jag förväntat mig. Ska vi fortsätta en timme till så här eller? Jag tror vi faktiskt börjar närma oss nu att vi kommer upp på någon form av platå. Kanske en halvtimme till, max. Och sen så kommer man mer upp på bland bergen liksom. Stenar och om jag minns rätt. Nice. Så vi bara fortsätter lunka på. Ja, härligt. Ibland när man kollar på ett berg så här, det är svårt att verkligen förstå hur högt det är. Det är svårt att få en känsla. Förstår du vad jag menar? Det är svårt med avstånd. Man vet liksom inte heller riktigt hur långt bort man är. Liksom. Vi tar reda på det. Vi tar reda på det. Let's go! Nu börjar vi komma upp ovanför trädgränsen. Sjukt fint! Och så ser man sjön så fint nu också. Alltså det är sjukt fin utsikt. Och så ser man alla fina färger. Kolla här vad fint det är. Vi har berg och det är moln. Och där är sjön. Wow! Och där är ån. Och här är Jonna. Ja, det här är mäktigt alltså. Ja, tack för att du tog med mig hit. Tack för att du ville följa med. Ja, jag har längtat efter att komma till Marsfjäll igen. Alltså det är mäktigt. Alltså Jonas, kolla på det här. Fan, är vi någonstans? Det är otroligt ja. Det är faktiskt sjukt vackert. Det är någonting vackert när det är så rått på något sätt. Man känner att landskapet är liksom, det är så vilt. Ja.
gillar det. Ja. Vi måste bara hitta något sätt att få upp tarpen då. Ja. Vi har hittat ett ställe där vi ska slå läger. Ha lite skydd från stenarna. Lite krux hur det kommer bli att sätta upp tarpen för det finns knappt några buskar här. Men vi får se. Tror du att det här går? Jag vet inte. Alltså, jag har aldrig spänt upp ett tarp så jag vet inte riktigt hur det ska... Nej, det är grejen att vi bara ska kunna hålla oss torra under sen om det börjar regna. För frågan är hur man gör med den här sidan. Exakt. Alltså det finns ju en sten här nere men jag vet inte om det ens är möjligt. Och... Kan också sätta upp den. Kanske här. Så om det börjar regna kan man förflytta sig där under bara. Där är det lite mer träd. Smart! Ska vi ha det här lite som camp? Ja! Vad tror du om det? Det var ingen dålig idé faktiskt. Här kommer vara ganska bra skydd. Gud vad mysigt! Ja men det här blir jättebra. Visst blir det? Ja, det blir det. Får vi slänga in väskorna och allting? Här är sovrummet, här är liksom... Ja. Där har vi köket. Ja. Skål! Skål, tack så mycket. Skål! Skål på er där hemma i stugorna. Skål. Men hur ofta är du här? Alltså nu var det länge sedan. Jag har inte varit här sedan i vintras. Jag och Johan åkte hit en helg och sen men då fick jag migrän hela helgen. Sen har jag faktiskt inte varit här sedan dess. Har du migrän? Ja, jag kan få det ibland. Jag märkte att det hände mycket mer förr när jag kände mig mycket mer stressad. Nu har jag inte haft det på ganska länge faktiskt. Och jag har märkt att när jag stressar mindre och mår bättre så händer det mer sällan. Men du har aldrig haft migränanfall eller något sånt? Nej. Bra. Jag är väldigt tacksam för det verkar ju vara väldigt jobbigt. Jag har många patienter som har haft. Är det så? Gör du någon behandling för det? Alltså för migrän? Eller? Ja. Hjälpt många som har haft migrän. Vad gör du då? Jag trycker på lite på vissa muskler. Knakar på nacken på lite olika sätt. Oftast är det ju liksom att man har mycket stress. Kan hitta olika sätt att minska det på. Stress verkar vara grunden till så otroligt mycket. Ingen kroppsdel är immun mot stress. Nej. Alltså, stress är ju egentligen någonting bra. Det är ju till för att hjälpa oss att överleva en situation. Men det ska ju bara vara en kort stund. Men när man fortsätter att vara i det här, vad säger man, survival mode. Det är då, för kroppen stänger av vissa funktioner när man är i stress. Stänger av immunförsvaret och... Den fokuserar på det livsviktiga. Ja, exakt. Inte liksom vila och återhämtning. Nej, precis. Om du har varit stressad en period, vart sätter sig stressen på dig då? Det påverkar sömnen och att jag kan få liksom sämre immun. Alltså att jag känner mig liksom svagare och mer mottaglig för sjukdomar eller liksom så. Men jag tycker att jag brukar vara ganska så här bra på att känna in det och då också ta det lite lugnare. Och hur är det för dig? Jo, men jag känner nog lite samma. Att jag har blivit så otroligt mycket mer medveten. Nu, alltså, sömnen till exempel, det är det första som slutar fungera för mig. Alltså om jag lägger mig och så... Just när jag är väldigt stressad då blir det så här att jag somnar och sen så plötsligt vaknar jag med hjärtklappning över någon jättedum grej. Det kan vara, det där hände i klassrummet i 7:an. Alltså, det börjar hjärnan bara så här lägger fram ångestgrejer. Och då vet jag att nu är jag stressad, nu är jag ingen bra mode. Så då brukar jag försöka göra något åt det. Så kroppen visar ju verkligen signaler. Det gäller bara att lyssna på dem. Det regnar nu. Ja, känner du? Ja. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Det känns som att det är ganska lång tid att ligga under där. Jag vet. Ligga under tarpen i 14 timmar. Som 2 pinnsträck bara. Men det kanske bara är en liten skur. Kanske. Vad tror du? Ja, Jag skulle inte börja förrän 8. Fast det är vi sig nere i Saxnäs. Shit. Ja, Jonna har önskat äventyr. Och jag sa, ja vi får väl se. Och nu ska vi sitta här i regnet i 12 timmar. Ja, precis. Jag vet inte vad vi ska göra. Nej, jag vet inte heller. Men alltså ska vi lägga in grejen under så att det inte blir blött? Ja, vi kanske måste göra det. Vi kanske ska blåsa upp våra liggunderlag också. Ja. Ja, fram med sovsäcken och säga godnatt då. Det här gick ju bra då. Godnatt, tack för idag. Kul att ni tittar. Shit.
Inte väntat. Inte redan. Oh. Vad är det? Många stora regnmoln på väg in. Satan. Skynda dig. Man vill inte bli blöt nu. Det blåste in massa regn. Mycket tidigare än vad vi trodde. Och ja. Vi har den här lilla tarpen med som jag har satt upp. Men nu blir det ju lite spännande ändå. Jag lägger in den här. Helvete. Fan. Oj, oj, oj. Oj, stackars kamera. Hej. Det regnar lite. Fy fan. Hur känns det? Det känns som att vad fan har jag gjort? Ja, du önskade det. Nu ska vi ligga här och trycka i 14 timmar. Ja, precis. Jag är kall också. Är du kall? Är inte du kall? Jo, lite grann. Ska vi... Och så kan man inte gå ut och vandra, för jag tänkte leta virke till en eld. Ja. Men då måste man ju ta på sig regnkläder i så fall så man inte blir blöt. Frågan är om vi ska... Antingen om man kryper ner i varsin sovsäck. Ja. För det är ganska kallt att ligga stilla så här. Jo, jag vet, det är ju det. Eller man tar på sig mer kläder. Det regnar in lite. Gör det? Ja, fasen. Ja, kolla här. Ja. Vad ska man göra när det regnar? Nej, alltså nu när vi har det här skyddet och på... Vi är ju typ på Kalfjäll. Det var inte så lätt att hitta skydd här uppe. Nej. Så det känns nästan som att sovsäcken är det bästa alternativet. Ja. Vad mysigt. Det är inte för tidigt att krypa ner. Nej, det är aldrig för tidigt att krypa ner i en sovsäck. Ja, men då kanske vi ska göra Gör det. För då kan vi hålla oss varma ett tag i alla fall. Kanske spricker upp senare. Ja, kanske. Det ska regna typ i ett dygn. Men vi får se. Ja, vi får se. Men nu gör vi det mysigt här. Nu gör vi det bästa av situationen. Ja. Okej? Okej. So spacious. Det är så konstigt att tänka just att... Men att det kommer vara helt jäkla kolsvart i några timmar. Hur kommer det vara att ligga här mitt på Kalfjället i kolsvart? Blött, mörkt. Jag vet inte, usch. Det här, eller, alltså, det är spännande, men samtidigt så... Worst case scenario. Om det verkligen blir liksom, att vi är superblöta, superkalla, då är det bara klä på sig och vandra hem i natten genom skogen. Så är det. Så är det. Så det är ingen fara. Vet du vad? Nej. Jag känner att det kommer som strilar med vatten här i små rännor. Nej, för det är för att den ligger utanför. Min rumpa! Nej. Fasen, det kommer vatten i rännorna. Ja. Varför känns det som att tarpen blir mindre och mindre? Allting hamnar utanför fast vi... Nu börjar det droppa ner på min också. Helvete, nej det här går inte. Vad gör vi? Vad gör vi, Jonas? Vad gör vi? Vänta. Jag måste tänka. Men kan vi lägga oss åt andra hållet? Ja, precis. Ja, i och för sig. Det kanske går bättre. Så, vi provar. Vad fan. Ligger du bra nu? Ligger du bra? Jättebra. Jag måste krypa ner med händerna under värme lite grann. så att det blir varmt. Ja. Vi kommer snart tillbaks. Nu ligger vi här i regnmolnet. Det var inte riktigt vad du hade tänkt jag. Nej, inte direkt. Ska vi fullfölja den här natten? Eller om vi inte ska så kanske vi måste ta ett beslut snart. Vad känner du? Jag är inte upp. Du är inte? Nej. Då stannar vi kvar då. Ja, om du vill. Men jag tycker att vi stannar kvar. Jag känner också, vi kan inte ge upp nu. Och ger vi upp, då är det bara att konka på oss alla grejerna och så går vi. Och så får vi bli hur blöta som helst. Men då vet man att man kommer hem till slut. Och då får det bli ett jättetrist avsnitt i så fall. Där vi gav upp. På grund av omständigheterna. Du sa ju någonting i någon episod att det är modigt att ge upp också. Att inte vara så jävla stolt liksom.
Men vi säger väl så här, to be continued. Jag vågar inte lova någonting just nu. Vi ser vad som händer. Ja, men just nu lutar det åt att vi stannar. Just nu. Ja, to be continued. Vi gick och la oss i sovsäckarna för 4 timmar sedan. Och vi ligger fortfarande kvar här. Var det 4 timmar sedan nu? Typ alltså. Shit. Vi håller på att vänta ut det här busvädret. Nej, vi får nog hålla oss här inne hela natten tror jag. Ja. Så... Det börjar bli mörkt. Ja. Ser ni ut någonting? Nudlar. Ja. Jag har ju i köket. Ja. Det kanske vi ska... Ja, alltså, jag vet inte om du gillar det är så här spicy, du vet så här jätte-B-nudlar, men jag älskar dem. Ja, det är nice. Ja. Nu är det lite uppehåll. Ja. Och då vill du passa på att laga lite nudlar. Yes. Jag ska tända gasen, men jag hittar inte mina vanliga tändstickor så jag tar de här. Du ska använda tändstålet? Nej. Det kan man göra. Det är ganska enkelt att använda till just för att tända de där. Är det? Hur gör man då? Är det kniv och? Ja. Okej, jag ska prova det. Snyggt! Yes! Gud vad bra det var. Ja. Superbra. Wow. Vad grym du var. Men, tack! Om vi behöver hämta mer vatten kanske vi kan gå ner tillsammans till ån sen. Ja, det kan vi. För det känns lite läskigt där nere när man inte ser så mycket. Ja. Ja, vad skönt med lite uppehåll. Eller hur? Du fick en liten energikick. Ja, jag kände att man fick lite ny positiv energi tror jag. Ja. Man hade seggat ner sig lite där ett tag. Man vill ha lite spicy nu när det är lite rått. Och... Exakt, och varmt. Och det här ser inte det här gott ut ändå. Men när det ryker och så här. Jo, det ser perfekt ut. Nu känns det som att vi är på Mount Everest. Nu testar jag Jonnas nudlar. Det är motsatsen till al dente. Vad kallar man det då? Jag vet inte. Du ska bara slinka ner liksom. Det är varmt. De är mjuka och goda och det är lite spicy. Så det är perfekt nu när det är lite rått och kallt ute. Det enda som jag klagar på det är hållningen man måste ha när man sitter och äter. Jag har fett ont i ryggen. Det är så oskönt alltså. Det här är det mest spännande som ni får se. Vi ska ner och hämta vatten. Ute på Kalfjället i mörkret. Ja. Shit, okej, då gör vi det här. Ja. Det här är lite så här, vad heter det? Blair Witch. Blair Witch igen. Så här såg vi. Det är ändå en ganska bra uppsättning. Det ser bra ut. Ja. Åh, det är helt kristallklart. Nice. Gud, det är så vackert. Så, Bra jobbat. det var inte så svårt ändå. Nej, det var dagens äventyr. Vill du krypa ner? Ja, jag blev lite rädd. Vad var det som hände för något? Nej, men alltså det där med ljuset, jag fattar liksom inte vad det var. Men vad gjorde du för något? Jaha, hej. Det jag gjorde, det var att jag skulle gå och kissa och det är helt kolsvart överallt. Och så tog jag bara lampan, alltså mobillampan, så lyste jag upp mot fjället. Och då ser jag hur någonting stort reflekteras. Alltså stort, jag vet inte, som en stor sten ungefär, eller just, i alla fall vad jag tror. Någonting stort. Och sen tog jag bort lampan igen och blev det svart. Men när jag lyste så var det någonting jättestort. Det var liksom inte som en reflexstolpe utan det var liksom någonting ganska runt, stort. Alltså, jag fattar inte vad det var för något. Jag blev rädd. Men kan det ha varit något? Alltså kan det ha varit en skylt? Tror jag inte. Det kändes för stort för det. Jag kollar imorgon. Ja, men då är det ljust. Oj, vad var det där? Vadå? Någonting slog på. Sluta! Det var det! Va? Kände du inte? Jo. Det var... Hallå? Men sluta! Vadå? Usch! Vad har du kallat på? Jag vet inte. Jag har kallat på bergets ande. När man tänker på det så är vi ju så... Det är öppet här. Hela här. Jag kryper ner i den här sovsäcken nu. Ja, snabbt innan du förlorar värme. Jag tror det innan jag blir tagen av berget. Nej.
Det är faktiskt sjukt mysigt det här. Jag tycker faktiskt det. Tycker du det? Och känna hur vinden drar i den här och så hör man forsen här ute och liksom det är lite så här utsatt på ett sätt. Vi är ju på ett ställe på fjället. Över trädgränserna så att det är lite utsatta för väder och vind. Kommer du kunna sova här då, tror du? Ja, det tror jag. Alltså, jag mår väldigt bra. Jag är varm och alltså, det känns bra. Jag känner att jag kommer nog kunna somna ganska fort. Sov så gott allihopa. Sov så gott. Vi ses imorgon. Eller tidigare om det händer något speciellt här på natten. Hej då. Åh nej. Det är dags att gå upp kanske. Nu är det busväder kan man säga. Åh shit. Nu ser jag dina skor också. Jäklar vad grått det är. Alltså det är så fruktansvärt grått. Vad kul det ska bli att filma ute så att de ser lite grann. Ja. Ja, jag tar på mig grejen här då. Se om det går. Ja, men vi börjar röra på oss. Ja, det regnar och blåser och det är väldigt dålig sikt. Och nu ska vi bara packa ihop och be oss hem innan vi blir helt dingsura och kalla. Nu går vi hem! Oj, oj. Nu ska vi in i dimman. Som om vi inte redan vore det. Ja. Okej, då går vi. Nu går Fan vad vi. gött. Okej. Då ses vi snart. Nu har vi liksom kommit lite under molnet, regnmolnet, så nu går vi inte i regn längre. Och det är väldigt skönt. Och det är mycket lugnare också, känns det som. De här vindarna har avtagit också, ja. Nu när vi kommer ner lite grann. Så det... Ja, nu känns det som att man är redo för en ny natt under bar himmel. Ska vi köra en 2 dagars, Jonna? Glöm. Bra kämpat! Nu är vi vid bilen. Hur känns det? Det känns gött. Ja. Det känns skönt att vara framme. Ja. Men vandringen var ganska skön ändå. Faktiskt. Det gick bra. Bättre än ner nu. Ja. Här är det ju fint väder. Ja. Vi har ju liksom klivit ur så fort vi lämnade regnmolnet. Man ser typ hur molnet stiger upp över berget. Vi var uppe bland dem. Molnen. Ja. Ja. Då får vi till stugan. Då får vi till stugan. Kanske en liten varm kopp kaffe. Ja. Härligt. Det blir gött.
Okej, nu har vi parkerat bilen här i regnet. Och nu ska vi få ordentligt tak över huvudet. Äntligen! Och hör du regnet? Ja, nu är det ösregn. Alltså det här. Shit, vilken frukost du har bullat. Det här, jag trodde liksom att det skulle vara en kopp kaffe bara. Nej, sa. Men hur var det för dig uppe på fjället? Men det var ändå bra. Du var aldrig rädd någon gång? Nej, det var jag faktiskt inte. Inte ens när du såg det här ljuset som lyste tillbaka? I och för sig, då var jag lite så här. Det tyckte jag var lite otäckt. Just när man skulle gå upp i mörkret och så man ser ingenting men man vet att man är ute på fjället. Det är lite så här, lite som att titta upp mot stjärnhimlen, du vet. Man får lite svindel. Det är så stort liksom. Det började ju så bra. På väg upp där. Jag trodde inte att det skulle vara sånt typ av regnväder riktigt. Och då vet man att vi klarar ett regnväder på fjället. Jag har alltid undrat hur det är att vara uppe på ett berg när molnen är. Du vet när man ser upp mot fjäll så ser man att molnen. Jag sa ju det till dig igår. Man skulle vilja prova hur det är att vara där uppe. Och nu har vi provat det. Hur det känns att vara i ett moln. Och sen den här känslan när man kommer hem. Man känner att man har varit ute på ett äventyr. Man är lite mörbultad. Man känner att man har fått gjort något annorlunda. Och sen vet jag inte heller riktigt, den där elden, den är ju lite mysig. Startade den nu? What the hell? Brukar den inte komma? Nej, den där ska inte gå. Va? Du tryckte inte på någonting? Nej. Men vad fasen? Den där helskotta. Spöken. Gud vad konstigt, jag har aldrig varit med om det där. Men vad är dina bästa tips då till någon som ska ut på fjället och övernatta under bar himmel när det regnar och när det blåser? Alltså att hålla sig torr först och främst. För hade vi blivit blöta från början då hade det inte varit så mysigt. Så det är väl först fixa en tarp eller någonting. Och sen tror jag man kanske får sänka sina förväntningar lite grann. Alltså att man inte... Det kanske inte blir en sån här fjälltur som man har tänkt sig, men man får göra det bästa av situationen. Och så en bra vän som du kan skratta med och prata med om saker. Det är ju nice. Ja, det gör mycket faktiskt. Ja. Det här är så gott. Tycker du det? När jag växte upp i Hudiksvall. Då öppnade en Statoil-mack som hade öppet dygnet runt, tror jag. Och då kunde man liksom dra dit sent på sommarkvällarna. Då köpte vi en varsin pucko och en påse gifflar. Har du något sånt? I Göteborg när jag bodde där några år, då hade vi en sån här korvmoj eller vad man säger. Ganska nära där jag bodde som hade öppet dygnet runt. Och det var också mysigt. Då kunde man gå dit och man satt och gamea och så. Har du varit gamer? Ja, vet du inte det? Nej. Från att jag var 12 år typ så körde jag ett spel som heter Tibia. Det är så här MMORPG. World of Warcraft. Några år och sen... Hörde du att det knackade? Vad är det här? Det spökar. Det var verkligen... Ja. Hallå? Hallå? Och så slutar allt där inne knäpptyst. Ja, det kanske bara är soffan. Nej. Men ska det inte gå att släppa in? Eller ska man bara strunta i det? Hör du att det dunsar? Det låter som något som är mycket större än en fågel. Alltså, vad är det? Hörde du? Ja, det låter som att det är en människa här. En snickare, så. Ja, men det har inget sånt på... Det är ingen hantverkare. Är det här en fågel? Jonas, kan du stanna här? Ska jag kolla ut genom fönstret? Ja, men kan det vara en gren som slår? Och där såg jag en fågel. Såg du? Okej. Åh, gud! Nu ger ni fan i min stuga! Jag skojar. Jävlar vilken fin fågel. Såg du? Den var grön. Var den? Jag såg aldrig sett en sån. Alltså gud. Men det lät ju inte som en fågel ett tag. För jag hörde dunsen. Hörde inte du att det lät som att de typ gick på övervåningen? Och så? Jo. Finns det en övervåning? Nej. Det finns en liten vind uppe vid farsten. Gud, vilken härlig frukost vi har haft. Det var mysigt att sitta här och... Ja, det var mysigt och lite läskigt. Helt plötsligt slog fläkten på. Jag vet! Du fick gå
stänga av den med en knapp. Alltså det var som att... Men det är så sjukt. Och sen har det varit lite konstiga ljud. Ja. Men absolut, jättemysigt. Det var ju en fågel men samtidigt det lät ju... Det var en tung kropp. Det lät inte som att det var den där lilla fågeln. Vi båda hörde man hörde liksom att det knarrade tungt i Exakt. virket. Liksom. Man kände vibrationerna från att nästan som att någon... Ja. Så men det ska bli skönt att lämna det här nu. Kanske du som drog med någon skit nu. Vi kanske har tagit med oss energier från berget. Ja, bergsandar. Tack för att du ville följa med på äventyren. Men tack Jonas, det var jättekul. Ja. Superkul verkligen. Själv, ja. Det har varit ett äventyr ändå. Det var faktiskt det. Hej då allihopa. Hejdå. Tack för att ni hänger med. Om ni tycker om de här avsnitten får ni gärna prenumerera på kanalen. Skriv en liten kommentar så svarar jag. Så ses vi snart på nya äventyr. Hej då.